Vilket jävla ord. Vad fan är detta? Oj, helvete. Det är inga sniper. Jag borde veta vad det är. Jaha, nu. Det är självklart. Någon som får det här ordsanningen då. Lika fint som en påse vokor. Jo. Lika fint som en påse vokor. Oh, nej. Oj, nu. Nej. Oj, fan. Han är snygg ändå. Fan. Jag älskar här också. Pressa. Så är förklaringen. Man kan pressa ett gevrot för maximal effekt. Så pressa något gos, typ. Pressa ett gevrot för maximal effekt. Wait, vänta, okej. Jag tar det här. Jag måste söka vad det är. Det är något skitsvårt om året. En tyrann då. Mongolier kanske det är. Ett degben. Vad fan är det? Beta som styr. Oj. Det ska inte vara så mycket. Nej, vänta. Va? Det här ska. Men vad fan går det inte? Den jag klickar på är så händer inget. Åh jävlar. Det kan ju inte vara Svante på taket. Jag vet vad det är, jag vet vad det är. Bisonboxar. Jävla kul. Jag tror jag säkert på det här. Jag har valt med. Skål med. Ja, det tänker jag förstå. Va? Det är så dåligt. Det är jävla dåligt. Varför är den på ett bord? Det är ju inte så bra. Det är ju något man äter det där. Fan. Små och stor. Oj, oj. Det var små i lite skål. Ja, vi kan keps. Rejäl militärkepa. Vad fan är det där? Vad fan är det där? Om det inte är en kepa, då vet du fan. Det är så... Nej, är det så? Nej, det är ingen snigel. Vad fan är det då? Åh! Oh. Fan är det? Han har krökt? Nej, han är... Nej! Åh jävla! Vad heter, vad kallar... Vänta, vad fan heter? Åh jävla, vilken kul! Jag kan inte måla! Åh jävla! Jag kan inte måla! Jag kan... Det måste ju ha fotnyllet. Ja, vi bara skriver vad han heter.
Men vad fan kan du? Det är på sin tid med julklapp. No, dum är jag. Alltså, tänk på fucking för. Alltså, är det när jag kom på? Jävla skall. Jag är trött. Jag har jävla kepa. Jag vet. Alltså, jag har antimilitär grej. Ja, jävla. Fuck, jävla ord. Åh, jävla ord. Det kan vara något vidunderligt alltså. Ja, det kommer det vara. Det är riktigt jävla någon. Det är ju inte dumpdyker kan det inte vara. Det är för lite. Fan kan det vara? Jag vet inte vad jag ska göra. Jävla snok, what the fuck? Jag borde ju veta, what the fuck? Ja, du har ju precis skrivit in honom. Ja, men jag skrev in så jävla många. Jag vet inte hur annars jag ska förklara det här. En snok och ett svärd. Vi fick ju läsa kommentaren. 2-H, loot like ass. Loot like ass. Oh fuck! Du får inte... Signal online! Oj jävlar! Vad är de där två grejerna i mitten? Two hand... Ja, oh, nu ser jag vad det står. Är det svärd? Det är ju daggers. Ja, jag ser. William gjorde en video när han målade Griffjotovapen. Vad fan då? Då ser de ut såhär. Det kan inte vara slå näv, lägga hand, det kan inte vara. Gäller. Gäller att... Det är ju att lägga hand, vad gör man när man lägger hand? Jaha, men jag tänkte också snigel. En hattjävel. Ja. Det är en sån. Vad skriver ni? Hur skriver ni det? Bombre. Och så har han bara sputat bakom macken. Jag sputar fräsen bakom pizzerian. Man har en sombre. Sombre vet du.
kvastskaft. Ja, det ser ut som det är först, men det är något annat. Han är ju krökt. Jag hade inte målat honom. Fy fan, jävla kärring med hoven. Oj, jävla varg alltså. Jag har lämnat snigel i morgon, kan jag rätt många gånger. Mr. Snail. Nippra. Ja, han kunde det vara. Jävla långt i vär. Skitsöndan. Nej, svinlångt här. Ur. Död i lur. Min värdur är det. Ah. Ja. Ah. Jag kommer. Låg i lur. Snipparna låg i lur. Halva hovet. Jävla bissa. Fan. Bison boxar. Oj. Bone goes. Banna då. Tack. Ja. Det var så att jag läste precis det ordet i listan. Och så? Helt random. Var det inte ens jag vet vad det är? Vi är på väg hit. Boxer. Det är boxer. Jag vet inte vad jag försöker vara i någonting. Vad är det för något? Det finns ju inte ens, det är inte inlagt. Inte inlagt i ordlistan. Ibland får man rulla lite för det kom svar, det kom inte precis där man är. Nej men alltså det är inte med. Ja, då får jag väl gissa mig typ. Man har suttit och kommit på nio ord, nej. Du givet igen. Ja, sån här gången. Det här händer något. Var det en mord? Mord? Fast skaft. Så, de är så glad. Han slägde. Jag vet inte. Är du klar? Is. Vad fan har du kommit på för unikt ord nu? Jag tror jag har ett patron. Fan också, jag tror jag hade ett patron. Fan också. Pysa. Ja, just det. Kommer du inte ihåg det? Pysa, det är ju de där kisterna på Horst, eller på Rocket, vad fan heter det? Fara. Lådorna är i form man har förlorat. Ja, just det. Pysade och fräsade. Fast det är en förklaring om listan. Jag har glömt att lägga in.
Det här är inte något jävla givet ord alltså. Det är dubbel. Fyra ben. Fyra ben. En stol. Fan, kan inte rita. Det är majskycklingen. Fan, kan det inte vara potangrat? Det är det. Det stämmer in precis. Det måste jag. Nej. Vad heter det andra? Potansal. UPD. Utan gras. Hufsäkring. Du är hungrig som fan, käka upp. Käka en pizza med jävla. Hufse gris som ett annat då? Nej, det är med käka. Är det? Vad brukar du säga hufse gris som ett annat med? Du har ju typ, vad heter den döda? Du har ju mött en, vad heter det? En sejuane i LoL. Då var det hufse gris. Fan, gör man det här? Får du ta det? Jo. Glöm gärna. Jag tror jag vet vad det är. Ja, då, gör du det? Om man är glad så är man... om man är god så är man så. Ja, är man glad så är man god och är man indirekt en sån här. Goa lob. Är man glad, är man god. Är man god så är man en. Jag vet inte hur jag ska måla en snus. För det är ju inte en snus. Alltså en sån snusar. Det är ju en god jävlig. Det går ju inte att måla en god jävlig. En stör eller som gnisslar? Dör? Jag vet inte. Lät som det gnisslar. Någon stol kanske. Nej. Vad fan lägger jag? Jag ska upp dörr och lyssna. Nej. Inte så jävla långt. Det där är så jävla korkat ordet, jag vet inte vad jag ska göra. Tack så mycket. Aj. Det är jävligt långt ord. Fram med bussen. Samma ord igen. Ja, det är ju inte låg i luren längre. I är som andra bokstav. Ja. Jag vet inte något ord som är avsiktsknull. Nej, jag tänkte fel. Fan! Tillknuklad. Vad skrev jag? Tillölknuklad. Vad skrev jag snabbt? Svarta. Venrung alltså. Fy.
Vilken är goda ord jag